För att jag tror att den är ganska viktig just för den här högtiden. Jag pratade med Per här nu, så det finns ju egentligen i Toran så väldigt mycket om hur man ska fira just den här högtiden Jom Teruah. Men då sa Per, jo det finns en sak, och då förstår jag att han menar shofaren. Så att det är ju det som är, verkligen handlar om, Jom Teruah. Så jag kommer tala lite om det här med shofaren en kort stund. Och sen så blåser vi shofar. Och sen får vi se om vi ska äta eller om vi ska hitta på något annat. Kanske folk börjar bli hungriga. Halleluja. Halleluja. Och överskriften på den här, kan vi säga, lilla minipredikan, det är dagen för den väckande trumpetstöten, skulle man kunna säga. Jom Teruah. Och så, basunhögtiden, det är ingen judisk högtid. Många tror det. Ja, det är den där judiska högtiden. Nej, det är en Herrens högtid. Halleluja. Det verkar som fler tror på det. Halleluja. Och det står så här i 1 Korinther 12:3, det vet ni alla. Där står det att Yeshua är Herren. Därför ska ni också veta att ingen som talar genom Guds ande säger förbannad är Yeshua. Och att ingen kan säga Yeshua är Herren annat än i kraft av den helige ande. Så vem är Herren? Yeshua. Halleluja! Filipperbrevet 2:9-11 säger samma sak. Att Yeshua är Herren. Så, Yeshua är inte bara sabbatens Herre. Han är alla högtidernas Herre. Amen. Håller ni med mig? Halleluja. Herren säger att hans högtider ska firas både av judar och icke-judar. Amen. 5 Mosebok 16:14. Du ska glädja dig vid denna högtid med din son och din dotter, din tjänare och tjänarinna, med leviten, främlingen, den faderlöse och änkan som bor inom dina portar. 3 Mosebok 23:23. Herren talade till Mose, han sade, säg till Israels barn, i 7:e månaden, på 1:a dagen i månaden, ska ni hålla sabbatsvila, en minneshögtid med shofar eller basunklang, va? Halleluja! Halleluja! Orobashandei! Precis, det ska höras hela tiden. En helig sammankomst. Inget arbete ska ni då utföra. Och ni ska offra eldsoffer åt Herren. Så det är egentligen det man ska ägna sig åt den här dagen. Man ska vila och man ska offra. Halleluja. Ja, nu ska vi gå in lite på den andliga och bibliska betydelsen av shofarstöten. Jom Teruah markerar jordens skapelse. När den helige skapade jorden och regerade över den. I Israel var det brukligt att blåsa i shofar vid begynnelsen av en konungs kröning. För att proklamera hans tillträde som kung över sitt kungadöme. Vi proklamerar på Jom Teruah att Yeshua är vår kung och universums konung. Att proklamera hans suveräna konungaskap över oss och över hela jorden. Det är det vi gör den här dagen. Halleluja. När vi blåser i shofaren. Shofarstöten är en varning till omvändelse. Halleluja. Och här tror jag att det är det som vi har missat mest i kyrkan faktiskt. Så är det just den här högtiden och naturligtvis Jom Kippur också. Jag har hört många säga så här, ja, vi behöver inte Jom Kippur, vi har ju Jesus. Det är klart vi har Jesus och det är det viktigaste av allt. Men vi har också Jom Kippur. Så därför tror jag att kyrkan är i det tillstånd som den är i idag. Att vi inte har haft en tidpunkt på året när vi verkligen har vänt om inför Herren. Och se vad i våra liv som inte står rätt till. Och så vi får en uppkollning, varje som brukar säga en kontrollbesiktning varje år. Så vi kan få se, är jag rätt med Gud? Följer jag hans ord? Lever jag enligt hans bud? Så att därför så tror jag att den här kyrkan har hamnat så snett. För att vi har inte haft den här kontrollpunkten varje år. Utan vi har bara kört på i 180 hela tiden. Halleluja. Så, shofarstöten är en varning till omvändelse. Jom Teruah är den första av de högheliga dagarna av omvändelse och bävan. Som avslutas på Jom Kippur, eller försoningsdagen. Shofaren blåses för att proklamera och varna. Den som ska omvända sig måste omvända sig, annars kommer han att ångra sig senare. Det är på detta sätt kungar agerar. Först kommer ett påbud och en varning. Och den som sedan syndar kan inte klaga.
Han har blivit varnad. Nummer tre, det är en påminnelse att lyda och följa Toran och Guds ord. Eller som Yeshua sa i Johannes kapitel 14 och 15. Det verkar som många har klippt ut det i sina biblar. Men här står det, om ni älskar mig så håll mina bud. Halleluja. Det står faktiskt i Nya testamentet. Halleluja. En varning att höra och lyda varningarna och orden från Israels profeter. Hesekiel 33. Och det, den här högtiden pekar ju på alla de här sakerna. Och vi har ju allt det här med blodmånar och solförmörkelse på Jom Teruah och allt det här som kommer just det här. Så att det är mycket varningar som tror jag. Herren skickar varningar, de här blodmånarna. De är som trafikljus, som varningar tror jag. Hesekiel 33, 1-7. Herrens ord kom till mig, han sa. Du människobarn, tala till dina landsmän och säg till dem. Där jag låter svärdet drabba ett land och folket i det landet utser en man bland sig och gör honom till sin väktare. Och han ser svärdet komma över landet och blåser i shofaren och varnar folket. Men den som får höra ljudet från hornet ändå inte låter varna sig utan svärdet kommer och tar bort honom. Då kommer hans blod över hans eget huvud. Han hörde ljudet från hornet men lät inte varna sig. Därför kommer hans blod över honom själv. Om han hade låtit varna sig hade han räddat sitt liv. Men om väktaren ser svärdet komma och inte blåser i hornet för att varna folket och svärdet kommer och tar bort någon bland dem, då dör denne genom sin egen missgärning. Men hans blod ska jag utkräva av väktarens hand. Du människobarn, jag har satt dig till väktare för Israels hus för att du på mitt uppdrag ska varna dem när du hör ett ord från min mun. Allvarliga saker, halleluja. Och om vi tänker att vi själva är de här personerna som ska varna. Ja, halleluja. En uppmaning nummer fem, en uppmaning att be för templets återuppbyggnad. Och det här har jag den versen på engelska, men jag har inte sett någon så bra översättning på svenska, men jag läser den på engelska så kan jag översätta fritt. Because you have heard, O my soul, the sound of the shofar, we beseech you, O Lord, to rebuild the temple. Det är alltså Jeremia 4:19. Och när vi hör den här shofaren, då är det så, och han hör, Herren hör shofaren, då är det att vi är, det är som en bön att Herren ska bygga, återuppbygga templet. Halleluja. Är det någon som vill att han ska göra det? Amen. Halleluja. Och det är också nummer sex, påminnelse om bindandet av Isak. Abraham fick i uppdrag av Gud att offra sin son Isak på ett altare som ett brännoffer. Andligen är det en påminnelse till oss troende att leva heliga liv och som ett levande offer till honom. I Romarbrevet 12:1-2 så står det. Så förmanar jag nu er bröder vid Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Och anpassa er inte efter den här världen utan låt er förvandlas genom sinnets förnyelse så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och som behagar honom. Amen. Och nummer sju. Det ska påminnas om respekt och vördnad inför Israels Gud. Och i Amos 3:6 så står det. Stöter man i shofar i en stad utan att folk blir förskräckt? Halleluja. Det här är alltså en tid när vi ska rannsaka oss själva. Vi ska se, är det någonting som inte stämmer? Har jag det rätt ställt med mina nära och kära? Har jag någon konflikt? Är det så att jag lever i någon sorts synd? Och då måste vi ta ett resolut beslut. Det är precis som ett nyårslöfte, eller hur? Nu bestämmer jag mig för. Nu ska jag ändra på det här. Jag vet att det här är fel. Och jag tar sats och jag verkligen bestämmer mig för. Jag vet att det är fel och jag vänder om. Och som andefyllda så har vi ju då den helige ande som kan överbevisa oss om de här dagarna när vi hör shofaren. Ja, det här det är inte rätt i mitt liv. Ja, då måste vi ta tillfället i akt. Och vi har de här 10 dagar framåt nu innan försoningsdagen som vi verkligen ska rannsaka oss själva. Halleluja. Prisat vare Herrens namn.
Nummer 8. Att påminna om att basunhögtiden också är språkligt kopplad till domedagen. Den sjunde månaden Tishri är associerad med vågskålar och dom. Dans stam är den stam som är länkad till månaden Tishri. På hebreiska så har Dan och Dom samma bokstäver. På detta sätt är basunhögtiden kopplad till dom. Det är en förberedelse inför Israels Guds dom. Och i Romarbrevet 14:10 kan vi läsa. Ty vi ska alla stå inför Messias domstol. Halleluja. Innan vi kommer inför honom måste vi vara säkra på att vi har omvänt oss från all synd och att våra synder är förlåtna. Så, shofaren påminner oss om domedagen och att vända om innan domedagen kommer. Och då kan vi se på Sefania 1:14-16. Herrens stora dag är nära, ja nära, och den kommer med hast. Hör, det är Herrens dag. Då ropar hjältarna i ångest. En vredesdag är den dagen. En dag av ångest och nöd. En dag av ödeläggelse och förskräckelse. En dag av mörker och dimma. En dag av moln och dis. En dag då ljud av horn, shofar och härskri hörs, höjs mot de befästa städerna och de höga murtornen. Någonting som representerar stolthet, eller som det heter pride på engelska. Vi vill inte att högmod och stolthet ska finnas i våra liv när domedagen kommer. Inte någon pride heller, antar jag. Halleluja. Nummer 9. Kom ihåg slutet på de 12 stammarnas exil från Israel. Halleluja. Jesaja 27:13. Och det ska ske på den dagen att man ska blåsa i ett stort horn, i en stor shofar. Och de som har varit försvunna i Assyriens land och fördrivna till Egyptens land ska då komma och tillbe Herren på det heliga berget i Jerusalem. Amen. Är det någon som längtar dit? Halleluja! Korraba shitrakama shandei. Att uttrycka tro på uppståndelsen från de döda. Daniel 12:2 står det. De många som sover i mullen ska vakna. Några till evigt liv och andra till förakt och evig skam. Enligt judisk tradition kommer uppståndelsen att ske på basunhögtiden, Yom Teruah. Här finns associationen till den sista trumpeten. Och då kan vi gå till första Korinthierbrevet 15:51-53. Se, jag säger er en hemlighet. Vi ska inte alla insomna, men vi ska alla förvandlas i ett nu, på ett ögonblick, vid den sista shofarens ljud. Till shofaren ska ljuda och de döda ska uppstå odödliga och vi ska förvandlas. Till detta förgängliga måste kläs i oförgänglighet och detta dödliga kläs i odödlighet. Och den sista shofaren eller basunen är en referens till Yom Teruah. En vanlig hälsning på Yom Teruah är: må du vara inskriven i livets bok. Halleluja. Och då måste vi säga så här: må vi alla vara inskrivna i Lammets livets bok. Det vill vi, eller hur? Halleluja. Så att nu tänkte jag att vi ska verkligen, nu vet vi ju ganska mycket i varje fall andliga betydelse av det här shofarblåsandet, så tänker jag att vi ska ta en omgång till och ge ondskans andemakter en pers. Halleluja. Och pressa dem mot väggen. Halleluja. Köra ut dem från det här området och från Sverige. Och sen så har jag en hälsning från Lasse och Vivica Grip som jag tänkte läsa efteråt. Vi får se om vi äter först eller hur vi gör, men i varje fall. Och så har jag några avslutande ord dessutom efter det. Halleluja. Vi kommer hinna med både lovsång och farblåsning, tror jag. Mycket mer. Mera dans också. Ja, vi ska dansa hela natten. Halleluja. Ja, absolut. Då tycker jag att alla chaufförister får komma upp hit på scenen. Underbart. Halleluja. Och vi låter bli att organisera det här, utan vi helt enkelt bara blöser så högt och starkt och så galet som möjligt. Halleluja.
Och så länge vi orkar. Men när vi känner att vi inte orkar längre, då är det slut. Halleluja. Amen. Proklamerar vi demonfri zon här inne. Amen. Gå hela Sverige och